Nå gikk inn i sanden. Nå kom jeg inn i en annen. Faen, vi sitter nå der borte, grabbar. Så ni får bare med deg i Lightron en gång. När ni landar så är det slänga bort i Lightron senare. På sådana vi har. Okay. Är det PvP direkt? Jag tror det. Åh nej. Jag kan inte öppna någon kista. Nej, inte jag heller. Va? Nej! Vad händer? Öppna kistor? Nej. Nej, vi kan inte öppna kistor. Kraftan, stick härifrån. Jag måste ha någonting. Så jag kan inte öppna. Tystheten. Finns det säkert någonting här? Jag gillar inte den Destroy Tree. Okej. Lite bättre saker. Okej, jag kan inte göra så. Det är för att jag har en Elytron. Det var bara den dryga som sitter i kamp på det här skeppet. Jag är lite ensam. Alltså jag är inte bra på Hunger Games. Vänta. Är du inte kvar här? Vill någon dö? Hallå, Kira. Nej! Nej! Dö! Okej, jag är med för det här. Jag med! Dö! Okej, varför? Vi springer bara på olika håll. Nej, jag ska döda dig! Jag håller på att döda mig själv just nu. Nej! Kan du få... Ja, hej Kraftan, tjena. Ja. Du också dör alltså. Jag gjorde en surprise attack på Kia och det förstörde helt för mig. Det är ändå inget som har klinat upp dem rätt fint. Ja, jo, exakt. Men du har ju fått rätt mycket. Kan de mörda mig? Ja. Jag dödade Kraftan och Kraftan kunde ha dödat mig med ett slag till. Men Kraftan var back och var nej. Jag typ slog 15 gånger och jag missade typ 14 av dem. Det kändes som... Det här går inte. Vadå? Jag menar. Vadå? Ja. Jag vill ha så det är min vad saker. Vad är kommandot? Jag vet inte. Det är väl typ kill at e eller någonting. Ja. Ska vi? Ja. Okej. Ja. Det där gick ju bra. Grattis till vinnaren! Jag hoppas jag kan öppna kistorna i mitten nu, annars blir jag lite sur. Oh, jag har två lärkor på mig. Marcus bara drar. Okej, hej då! Hej då! Vad är det här? Jag kan inte öppna. Jag kan fortfarande inte öppna kistor. Nej, inte jag heller. Jag kan inte öppna. Hej då! Så är Marcus. Omstart. Okej. Okay. Nu ska vi köra. Men, vad gör du i min? Varför är du i min? Varför är ni i varann? Nej! Hallå, nej, sluta! Okej, jag kom på en ny regel. Man får inte flyga ifrån innan den har räknat ner. Ja, och det är två countdowns. För det är en som nej! Är... Ja. Nej, va? Hon kastade ur mig i buren. Nej, men vad fan tar du grejer nu? Ja. Det kan du inte göra. Det är så jävla högt. Alltså. Kom inte hit. Hej, kom inte hit ass. Hej, Kato, vad fan. Hej, Krafta. Okej, hej då. Okej, jag fick ett svärd i alla fall. Oj!
Och där var till och med på. Oh, tjena. Hej, kraftan. Inte den bästa idén jag någonsin haft. Jäklar, nu blir det fan The Finals Countdown, alltså. Jaja. Jävla Spectral Arrow. Nej. Oh, jävlar rart i huvudet. Det låter bra. Jävla skit. Vad fan? Setting. Vad är det här? Jag gillar att man hör dem lite tyst också. Kom här nu. Då kör vi då. Prepare for war. Jävlar. Fireball. Okay. Ja, men den man placerar ut den på glaset och sen så kan man slå den. Men den ska man ju slå mot deras bomber helt enkelt. Ja, okej. Okay. Jag har ingen aning vad de här äggen gör. Ja, lägg ut den sådär va. Honey. Honey light. Vad är jag nu då? Det jag tänkte inte. Nej! Okej, det där gick inte spå. Vi vann! Oj, Arro! Vi vann! Glaset. Vi vann! Jag märkte inte ens vad som hände. Nej, inte heller. Jag kollar här. Okej. Jag såg inte vad som hände där borta. Du ska köra igen. Vad var det där? Sånt där var min smartaste idé. Aj! No! Vad? Jag träffade inte den. Varför sköt han mig? Lära mig! Jag tror att det är. Nej! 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 Oh! Let's go! Jag är också på! Nu kör vi! Okej, de har vunnit. Nej! Nej, de fick oss. Nej! Hallå! Jag kom under! Yes! Nej! Bort med dig! Bort med dig! Bort med dig! Bort fram med dig! Let's go! Han är killbuster! Let's go! Häng med dig, Marcus! Häng med! Jag kan sätta mig fram med dig! Det är fan bra alltså. Det är lugnt, jag har noll raket i fall. Let's go. Nej, de kommer bygga, men vi måste bygga en på andra sidan av den här. Har du en sån raket du kan bygga på andra sidan? Ja, du har redan byggt den. Okej, jag hoppar det. Japp. Let's go. Ta dem. Lin. Hoppa och ta dem. Ja! Oh! Yes! Jag gjorde det! Jävlar! What? Och har ni joggernaut? Vem är på vår ride alltså? Okay, yeah. Jävlar, let's go! Det var mycket fel. Yeah. Det är en joggernaut. Här kan man stå. Ah, finns det något? Jag älskar det finns han i blocks man jag står på. Okej, okay, jag är beredd på en Jag har träffat dig, det är bra! Ja. Det är bättre att de träffar dig än oss. Ja, det är sant.
Åh, slå tillbaka, slå tillbaka! Jag hoppar ner den här, kom igen bra! Vad gör ni? Vad gör du där nere? Här kommer du! Ta den där! Hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig! Hjälp mig. Hoppa ovanifrån, sätt ut en. Vi har en jävla massa nu! In med dem bara! In med dem, tryck in dem! Nej, nej. Yeah! Kraftan! Yeah! Jag har fått att du tog det. Ja, det är ditt fel. Jag gillar ju Adam stod där och bara hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig. Ja, men jag kunde inte göra någonting. Nej. Han hamnade i lägre. Det där är inte bra. Oh, hoppa ner på honom. Nej, dö! Hoppa ner på honom. Ja, bra. Vadå hoppa ner? Jag slår sönder TNT. Jag kan ta det du gör. Ja, nu kör vi. Ja. Okej. Okay. Ja, jag hann inte plåsa ut den. Ny map. Nu kör vi, gamers. Okej, okay, hur ska vi göra det här då? Va? Hur går det här till nu då? Eller vi kanske borde bara spara upp våra grejer. Låt dem ta sönder det så kommer vi göra hur mycket saker som helst. Ja, men jag vill ändå ta mig till den där sidan så... Jaha, okej. Fast du kommer ju dö nu. Eller vad? Ja, vi får se. Kommer inte han dö nu, eller vadå? Vi får se. Det är... Jaha, han tänker att han ska hugga sig igen. Ja, han tänker så. Fast han dog ändå. Jag sprängdes rejält. Ja. Jag grävde ett hål till mig. Nu. Nej, oh, nära! Jag kommer tippa! Tre bakar. Okej, okay, okay, det där var jättesmå. Oh. Nej, det var det inte. Var ni här nere? Va? Är det min? De spränger! Nej, de måste spränga! Nej, bort! Jag var Palestina, jag var Let's go! Så ska det se ut. Vad hände? Så ska det se ut. Så spelar man det här spelet. Vad hände? Alltså, halvvägs över kartan och så förlorade. Kraftan alltså, den jäkeln. Jag tog mig. Jag tog mig över. Jag har hoppat för tidigt vid mittpunkten där alltså. Jag tycker att det är så viktigt med. Kill vänster direkt. Let's go! Okej, jag kommer på sidan här. Åh, jävlar där. Vi måste ha en till. Måste få en till. Fort. Jävla skit. Jag tror inte min riktning. Eller? Bara skjuta alla inkommande. Okej. <Okay. laughs> Ja, va? Åh! Inte den här, så kör vi den ens. Jaha, nu väljer vi den som ingen vill köra. Okej, okay, let's go! Spräng. Ja, jag skulle hoppat ut. Jag kanske inte skulle hoppat ut. Det var nog inte så bra att ta mitten vägen, va? Ja? Nu är det fan, let's go, kraftar alltså! Yeah. Det go time! Tänk! Det är så mycket, bra. Ja, ta bort allt TNT. Au! Kraftar, oh. Lycka till! Okej, Kan han springa? Deras lilla grej är öppen. Ja, okej. Okej, det är dags. Kan inte... Okej. Nej! Nej, det är kört. Så ja. Så ja.
Ja, skämtar. Nej du! Jag gillar vår fight alltså. En Tomma genom eran. Jag är döda kraften, döda kraften. Döda kraften. Så här, typ. Åh, oh, nej! Arro! Oj, oh, jag knuffade, eller? Oj, oh, nej, jag knuffade den ner. Oj. Tack. Så, nu är jag klar. Jag är klar. Jag har inte kört den här förut. Inte heller. Vad är du, mister? Jo, men vi har aldrig varit tillräckligt när jag har varit med. Ja. Eller vi har varit för många. Ja. Är det mördare, mister? Ja. Ja. Greenwolf, häng med mig. Kom. Okej. Okay. Det är en bra idé då. Ja, häng med mig. Halvt. Det låter lite så. Den kraften. Ja. Är du mördaren? Du var inte med den. Oh, du har mig till dig. Okay, jag fattar inte att du i alla fall, så du jag litar på dig. Du har pilbågen så du kan. Det här känns inte som ett, det här känns inte som ett bra ställe ifall om du är mördaren. Nej, men jag är inte mördaren så. För då hade jag dödat inne. Oh. Nej. Varför är ni här uppe? Hej då, Kia. Jag vill mördare. Okej. Ah! Va? Va? Nej, det är jag inte. Okej, han försöker framea mig, va? Det är säkert du visste inte vilken färg... Nej, jag bara skojar, jag lovar. Vad har du då? Va? Kan jag har pilbågen då? Ja, pilbågen. Och pilbågen. Skjuta! Skjuta! Nej! Skjuta! Nej! Han börjar! Skjuta lite. Han hade börjat svinga annars. Skjut Lind. Aj! Okej, vänta, kan du? Nej, du kommer dö om du dödar mig. Okay. Du kommer dö om du dödar mig, kör in sen. Okay. Du dör själv. Ja, men, vad är det för retorik? Den här pilen riktar alltid mot dig, Kanto. Har du stream uppe? Jag ska lisa på Kanto. Du kan ha stream uppe än, men... Ja. Krafta, kolla här. När jag cirkulerar runt dig, då hade jag kunnat döda dig. Det var Lind. Jag visste att det var Lind. Jag visste att det var Lind. Det är något där som kampa. Varför är han helt själv? Sass. Chilla. Jag kräver en advokat. Ja, jag är ledsen, men du får ingen. Du är jag forskar med kartan lite. Ja, är någon som känner för att döda? Kraftan? Mm. Ja. Okej, jag tydligen. Jag gjorde så du sa, Lin. Någon som känner för att döda? Ja, okej. Kraftan, jag är litare på dig. Okej. Okay. Jag vet inte vem jag litar på, men... Nej, för det, jag ser att du kollar väldigt mycket åt båda hållen. Ja, okej. Okay. Det är tecken på att du kollar efter någon som får stäba dig i ryggen. Ja, det kan man säga. Vänta. Var är Kia? Här. Jag hoppar. Där är Kia. Jocket ner mig. Vad hände precis?
Vad fan hände precis? Kia kom under dig och stävade ditt döds. Holy shit. Kanto, min vän. Det här känns orättvist. Du har ett svärd, jag har ju... Säg att Aerofon är bättre. Nu säger jag. Säg det. Jag kan inte. Jag kan slå dig nu. Jag kan slå dig. Osyra bättre. Va? Nu jävlar. Ta tillbaka det där. Jävlar. Blind och Kia kvar. Där ska jag inte springa in. Okej, jag kör. Nej. Dit kan man inte springa. Okej. Erkänn här och nu, Kanto. Vad sa du? Erkänn här och nu. Och Siri är bättre. Jag känner någonting, för du vet att Siri inte är bättre än jag på. Du vet att det är en lögn. Själv. Du vet det själv att det är en lögn. Oh! Wow! Du vet att Aerofon är bättre, du vet det. Det är bara en självklarhet. Alla vet. Oh. Kom här. Jag skiter i de andra. Du vet själv, det är en självklarhet. Alla vet. Kom här. Nej, jag bryr mig inte. Nu ska du. De får hitta hur många knappar de vill. Nu ska du. Så ja. Så ska du. Så ut. Kom hit, vad är det? Nej! Vad är det som händer? Nej! What? Oh, what? Vad är det som... Okay. Ja. Är du någonstans, Linda? Det är bara att komma fram. Asså. Kom här nu. What? Vad ska jag göra? Vad gjorde den? Jag skulle skicka dig bakåt, men det gjorde den inte. Men alltså, det var omöjligt att hitta knappar. De kan sitta på alltså, riktigt bra gömställen.